Ja, god kvöld atter og velkommen til Atjova Floppaslist og i Udrahøttene og Halse og i Havn. Og i kvöld det Førjar mot Liechtenstein. Og her en likladlister. Førjar vunner jo som vantande vær av Urland i første listen av Gjørskvalden. Og verer før skal i Annakvart nummer 1-2 i disse kappingsene. Og til å være der hvis det vinner i kvöld, så Gossier til Stora Mal Røtje, som at spela seg videre i EM-kappingsene, og til være teipa i nummer 1 og 2 og i sånne her bøtjene vi får Lyon. Og to det sånne her distren avgjørende. Og annars det så en distra trepp, og han så i morgen og i Annakvalt, og han så mot Kypros. Og fyrir det hever så Kypros vunnet av Urlandet, og her var settmåneren Alai Solai som settmåneren var i listen mellom Førjar og Urland i Gjørskvalde, og det kan så være en avbending om at Førjar og Kypros og tålelige jønstersk, og det kan eisen huksast at linjen i kveld, Førjar og Liechtenstein for å være jønstersk. Det så den store spårningeren, spennende spårningeren, men i halte vi skilja det såleis at det tålelige roller mittenføringar om at eier for å lukkast i snedistlån. Men sånne, nå må vi vi tar seg langt opphittingen etter ønsken om at etter bedre liv som Førjar møter kvalt enn Gjørskvalde. Det klassarbete som det være. Ja, på alla måter tekniskt och fysiskt näckbättre för det än Urland där, så vant jag en rymlig jaunandis. Ja. Och så kommer Tjåsangen ner. Tjåsangren fra Liechtenstein, sammenleie som vi kjenner til godt Save the Queen fra Bretlandet. Så klart att för igång gatter och om vidande så det alla spelare Chaufförjon toucher och vit vatta ganska så som störst uppställning som vi gör. Ja, det andra var löje väl det sagt. Ja. Så där spelade ju alla rätt väl. Shot om det var en lattedister så bara alla halta ett rymligt högt stöje så hade ju snackar som en special nu på något.
Så vill det så har förra vunnit av Liechtenstein senast kvinnorspalt och det var ganska ur kappingen som var i fjör. Ja, det var till enda spelet i säger kappings EM-kappings nu. Fjörda. Ja, i fjör var det, ja. Han vann förra, tror jag. Om minns rätt så ända i förra nummer 3 i Börsnån och Liechtenstein nummer 4. And the teams today for Faroe Islands, number 2, Birgit Gustafsson. Number 6, Solveig Poulsen. Number 8, Aina Kamsund. Number 9, Anja Sonnebakke Danielsen. Number 11, Jag har inte president. Number 12, Sofia Pushkus. And libero number 1, Femja Frauanetter Morstensen. And the team for Liechtenstein, number 2, Daniela Grabmeier. Number 5, Ramona Kaiser. Number 6, Kristina Bosch. Ja, god kväll och välkommen efter i utåtrahötterna och hos i Havn. Hette Annar Destrin från Föreska kvinnolandslinjen och i hesari här HM-EM undankappingen i kvinnoflotbollter. Och det Liechtenstein som spelas skall emot i kväll. Och ölltechen och Salomana till detta för att vara en månande större avbjörning till förrän än Destrin mot i Orlandi och Jar som förjar vann 3-0. Vi sett Örsliten 25-8, 25-12 och 25-11. Och så Joel Petersen, ja, vi då säga uppbyggnaden här och det är inte för att skriva av att Liechtenstein är ett bättre lag än Orland. Nej, det skulle nog heller snacka till, men det är klart bättre det där och jag säger här kommer helt säkert att pressa det för ska ligga rättliga nej. Tycker jag. Så där har goda server och kanske Jude har gått all upp i kraft att han för det. Så det kan bli gott. Därför skulle spela ordentligt för att vinna. Förska ligga i Myrskon, Bönon och Liechtenstein i Kviton. Och jag också säger att förska ligga börjar vi som spelare som tar börjar på distan i Jar. Och det är Liechtenstein som servar först och Förngar tar emot i Anja Danielsen uppe och en goal blocker men Förngar strider för att få den bollen i Bromma till att tänka där resten. Och så är det Liechtenstein. Och Förngar blockar väl men ja, här var kanske vi i net någon. Ja, hon var i net någon här. Från Aina Adamon. 1-0 till Liechtenstein. Och så är det Anja Danielsen. Han vill kanske längre resten här. Han är ute. Ja, en annan början. Nu är det 2-0 till Liechtenstein. Ja, tvär måltycker som inte kommer helt upp på en vägen ner. Så. Men det är bara början. Ja. Apple Tachana, eller Tachana Apple ska serva. Så tackar vi dem åter. Så är det Sofia, för bollen i Brom. Och måltycker till förrjan. Aina, Anja. Och att den går blocker till Liechtenstein. Så mitt fyra. Och vi slår i nätet. 3-0 till Liechtenstein. Ja, det här steg väl blotchen långt. Ja, kan man säga. Tvärfyrt av sig. Halvår blockader. Ja, men heter man spännande. Nu ska förska liv visa att då utan någon, men ja, här tackar vi till alla motor. Anja lappar upp på blotchen. Och så ja, så fick vi ut av första. Ikke så pent, men han har tatt hele reisen her. Der finner Charlie til oppspill i Rikka. Aina Kalso server. Libroin får han opp. Femja, han tykker vel måter. Anja Danielsen oppe. Lankar han ut av. Ja, her nekver avskårer som kommer å stola for Skalinon, og
Så tog det knappt att vi vinner de första bollarna så kommer Löjbo här. 3-2 till Liechtenstein i första sättet. Ena server. Goes här. Ja, gott slag från Liechtenstein. Ja, hon kör rymligt hur bara där inte så något tempo som mig all öppna där men hon klarar lugga att slå väl på blocken. Så ja. Ja, gott diagonalslam. Petra Schifferle Valser. Liechtenstein 8-5. Femja. Ja, och så ett ordentligt slag från Birgit Gottesen. Kevin kan här kanske sitta i ordentligt chatten än alltså till. Nej, jag hade nämligen till nu Sofia finns några bästa men hon är ordentligt finche. Nej, hon är slash finch där och är en 2-3 lopp tror jag men att ha så lite rätt där väl. Ja. Här kommer nog hela men serverfiler från Anja. Han har inte så öjlig kraft i hela serven här men nej, inte has fair nej. Men han blev åter längre. Och här som var resten uppåt långt. Där server som är på länkar. Men Liechtenstein så gjorde den pressa serverna öliga väl. Tar vi då nog att det är det som ska till för att stäcka till öl och all upp någon chaufför. Här var efter en server. Solly Paulsen. Ganska först ska vänja sig vid motstövn och han har löpt och Arnta på att spela en gång efter. Ja, det här skulle där helt säkert fast. Och så en mottagare som inte gånger. Det här är för Necko fyra. Ja, det var fyra fel. Ja. Men det har varit nog snack kvar mottagare som inte kommer helt upp. Ända att jag allopslinjen och så. Så inte ordentligt gott nog. Nej, jag synder tillvande början till förra gång. Och jag vet inte om vi tar det kvart sagt vi det här. Viljen har man bara haft en öppen, okej? Tåra. Så tacka från och tar det bara. Det här var vunnit 2 bästa jobbar. Resten är åkare. Väl nervon. Pröva sätta tempo i alla försök nu. Om det inte är perfekta gör han med kvar spyten och så vi ska blocka här. Pröva tåra. Ordentligt mycket. Tåra, det är annars som tåra. Vi ska du jagga där jätte. Kom. Ja, det är onek misstök ser jag. Ja. Så jag håller ganska ut några åter nu och slöv någon där och så det är bara köra. Ja. Akkurat som vi gör. Självt om hinner är näck bättre så bara röna hålla det samma som vi gör. Ta vi tempo i kanske isen sin shot där i hävning någon. Så det tar där att röna nu. 8-4 till Liechtenstein i första sätten. Han är ute. Schifferle Valser som servar efter. Kom nu. Yes. Så får jag fokus. Ja, det var en god serve, men få en mottrycka och upp så får jag. Och Ja. det här kanske vi skulle börja med att lucka få henne ordentligt igång. Birgit server. God serve. Ja, god blocker. Elisabeth Portus och
Det skulle inte vara. Vi går sen där. Ja, det har nog varit hävarna att ja, ena med det. Ja. Och mot det. Och loppar på den. Så vi häver ut då. Här. Ja. Så då. I vrom och här kommer han ner. Nu är det Lucas som klickar nu. Jag tror att efter Lucas att det har en lite shorta perfekt till så. Vi körde kom ju. Nej, det är vi då bara se när kvärt over en. Ja, nämligen. Usna glopp från och fast inte hinner rätt jag väl. Ja. Där här var också näck ut av vänstra diagonalen, han gör det. Ja, ut av ja, av kanten så där med ute. Ja. Men vi det inte säga en ordentligt att här kommer helt upp och bombar ner i golvet alltså. Nej, det var inte mer. Det är sån vanlig allop så där man inte överdriva. Men får nog allop att lugga det där. Här är kraftigt slöv någon så där man. Ja. Vi kan vara framvisning som direkt att få där efter. Här var haft några löte men så för där en släga där. Måltökarna missättna jag syns det missioner till oss ganska. Ja, jag hade det är lite så långt ut från ett någon när vi ringt att få mina vi och till latcha hinna läsa hinna så inne att Anton Ferran utav kanten ner till så får ju Anja ett att Roma diagonalen till Birke. Vi sitter ju en känsla att först ska Lee Slash komma igång den. Nej, det är jag haltar samma. Så vanligt det kommer trea och där ska kvar komma fram om mer. Ja. Kolla. Elisabeth Portos spalt upp väl och har gått slä ner i golvet. Elisabeth hej är nog tror jag går inte till jar. Jag har statistiken hon fick 6 och allop och vann upp 6 så och att det var en av första där så min syster tycker hon är nästan ja hon är rätt gång statistik Eisner hon har alltid fick touchävingar och vann Nuchava. Vi har haft flera reservfiler långt. Ja. Och det är 3 av 4. Ja, jag har alla. 12-6 till Liechtenstein. Kollais. Måltöka och uppskall, heving och så slä. Elisabeth Portus ska serva. Ja. En sån loppserv. Så att ut av vänstra kant. Så mittfältaren. Här var fingrar han först fingrar han. Ja, det var det. Och där slår inte ner i golvet. Där slår längt. Alltså efter då. Där slår efter backen nu. Det är nog alltså nog så gott. Ja. Det ser bara som det jag vet ju. Som det bättre gjort ofta men det är lika effektivt som så han efter. Minst lika effektivt. Okej, Måltöka. Då har vi Michelin till Liechtenstein. Där slår vi bara och får jag korrekt den. Nu hade kors tror jag alla på Jagmina på Island för att det senaste och det är ett vunnen. Ja. Och Aina servar. Fast nu förlänger den. Ja. 13-11. Och först ligger bara en servar efter. Liechtenstein tar emot där och efter ut av vänstra kant. Och här snärs det ut den. Det så jag inte något all upp höger med inshallah. Nej, det är så gott som allt ut på den här kanten.
så Moner minkar ner i 18 stig. Score is 13-12 to Liechtenstein. First timeout. Weit out. Das Risiko müssen wir gehen. Wir können hier einfach zurückschmeißen. Sonst kriegen wir die Bälle um die Ohren. Es war alles genauso, wie wir es besprochen haben. Wenn sie reingehen, was Nej, då var bättre tux. Ja, jag skulle akkurat säga att det är så stor då. Nej, det låter för lätt i tuxkom så då. Det minst jag. Vi är färre. Nå, 13-12. Ja, Sund, han sett. Han var inne alltid, ja. Ja, han var inne. 13-13. Han satt text vid backlinjerna. Ja, han är dömd. Jo, 13-13. Ja, och så är det vid data. Gallier. Han har dömt för dubbelspel. Ja. Så det följer rata 14-13. Att det är några goda server, det var det som är görst av det konst längst framåt. Ja, här är väntkom nu, ja. Och så motöka. Anja. Här blockar, gå motöka Tjokon. Ja, han loppar. Det är en lång duell, en av de långsta, kanske den längsta. Och vi blockar väl. Yes, det är det bästa botten här. Så är det vid data, 15-13. Aina servar. Och vi tar emot det. Aina och Anja. Birgit. Gå mot det. Anja Danielsen. Ja. Så det går. Nu alltid där kommer det läge. Ja, nu har det korriderat och Oldsberg centrum av Hevaren så Liechtenstein alltså det är väl om man ordnar tryck vi har bara natt rum. Det är en gert alltså Vengeance har så inna. Ja. Så det borde vara rymligt att Alicia som hade man först. Det är time out och stövar ner 16-13 till förjar i första setet. Annars det är shot man lägger att coachen på sin tonstär på. Eller vad är det som ska göra? Ja, men det är aktivitet nu. Ja, det får vi spela bäst. Ja. Så det är inte att lägga längre. Ja. Hålla bort. Det är något det. Kom. Ja, jag ser ju till att grafikeren Jakob är alla alltså hölen i skärmen om. Det var inte det som kom upp att det, men alltså stövar ner alltså 16-13 till förjar nu i första setet. Ja, vi tar man att bli 18 för något lunch, men ser ut som att avsvänte kommer nu och först spelaren här var till Iverskotten och där lightar i efter den här låten. Aina server framvis. Liechtenstein tar emot det och åter ut av vänstra kant och vi blockar och botten stöcker över matter. Så där så får jag. Omvis nätkanten. Ja, tack för en skil. Nej, ett stolt så jag lockar att det blir något där arbeta för det. Snästin och next åt lärning. För stiger mer, ja. Ja. Nu är där högt med. Yes. Att han pratar mamma när alltid gör det minst. Ja. Hon är verkligen samma så jag fixera och även kan han ja. Hon har haft honom som vänjare i snällt. Ja. Så hon är ju Market Kalsöberg och hävar ju lastlinjen i näck kvar hon sitter som askvar nu och att det döttern hon är gör akkurat på samma sätt. Ja, Marion, va? Ja, Marion. Ja. Ja, 13 till förjar nu. Nu har vi vunnit näck på bollar. Ja, hon är rätt nära kvar nu. Ja.
Så detta sättet det ska nog Jag ser ut för som åka det är vant ja. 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 Jag vant ju nästan, ja. Det är också typiskt i alla idrotter alltså det heter man kallar för momentum alltså det är mentalt alltså man följer nu gånger det väl, men så gånger det väl och i kemistorier så är det ofta en structure att få nackat att nu rätt alltså. Ja, det är absolut ja. Alltså lukar en bort som han här så alltså han ser ut till att han kan göra så lukar få alla på ja det är rätt gott. Ja. Och det är inte lukas till löten att ta ett struttes där. Nej, akkurat. Jag ska väl också av så får jag inte att bara hamra till men att rolla lopp här. Ja, just det. Och här är ny chans 13 till för i första setet. Och där går bara bättre och bättre. Och vi får att det är och typiskt det som lockar är tror jag Liechtenstein nu blir ytterligare till så att han marginalerna i själva vittan och så till. Skivhävning. Och vi är alltså inte för sign fram här en klar short att styra bort någon hävaren som hemma. 1-13 till förra. Och här skiftar ut. Vanessa Hemmele. Einar Karlsson säger. Ja. Jag vet inte om hästen är väl utanför. Nej, det är okej. Han är jag skulle bara låta han färdig. Einar för trätt. Och att det trubblar av motorn. Och Einar Hevar. Och Birgit. Gå mot det och så att det vippi här men tar få han. Och i nätet. Ja, nu för att stötta så vet du mantla Feisty. Nu står det inte längt mer. Nu är det inte få en i bromnätet. Ja. Han spelar i halvtag så att han där får vi kört igen. Näka väl alla spelar i län. Ja, och Einar för så. Ja, han ska ju även så. Ja, här var onkel lite mission in går i alla fall. Så var det 3-24. Till förjar i första setet. Liechtenstein ska serva. Och det är Vanessa Hemmele. Så ska han över. Så får jag. Ja, här såg vi det ordentligt slam. Ja, det var gott. Det var rätt gott så där mån. Och det är Claudia Hassler som hade hon ett han som kan lägga något snäck va. Han är faktiskt hävar en rymligt högt tempo alltså i hävings när midblockeren kör förra gången klarar stäcka kommer ordentligt ut i blocken. Så han tar gott spel så att hemma. Ja, Eisning går serva. Vi får han först nu. Iver. Så för att det är hatt för länge. Så är sett på till förjar. 4-25. Anja Danielsen servar. Liechtenstein tycker de åt det. Och här, han är ute. Så är första setet hemma. 25-15. Och det var det inte shots som gång till
För ska ni fäckarna trullande början och fåta sig inte på en väg. Nej, det var inte snack som talar för att det skulle ända 5:15. Nej, det är helt säkert det är ju svårt att. Hinner spalt faktiskt väl de första parterna har sett någon och men då först ska det komma igång ta ja så hemma nej ta spalt hinner faktiskt rimligt att här att det ringt vi har fått slå in i rum. Ja. Men så fängt det nog gott nog mot ända nog slå i rummet så men detta var alltid ett okej sätt att förgöra det. Ja. Och det ser ut som att vi har mer stranger att spela på än hinnar alltså. Ja, absolut. Alltså hinnar här var så gott som bara spalt ut av kampen. Alltså det är måltrycka och så här var något av kampen alla tiden. Det här är inte så med variationer. Nej, stretch. Men uppe det är inte någon här att det är trots allt ett neckbedlig än Ujar. Ja. En torskal Ujar. Ja. Så det är gott för Jocken Askvar. Ja. Det kan bli för ontrant hvis det får månader att förstå det man ja. Han spelade så vi tar med sommarspelaren allt första sättet. Ja. Ska jag alltså nog snack till Arne han för skifta några ut. Ja. En sån här tills. Ja, hinner känna ganska så loss. Så är det. Nu ekko var det så. Det var inte jag ska förstå här. Vet du vad så möter man att runt nu över Kypros vunnit sina partister. Men det är ganska alla i testerna som följer av Aurika här till. Så det kan gott vara att det är en jauner och govertester i morgon. Ja. Nu är det inte lever än. Nej, nu är det inte lever men det är la isne här om att här finka katten 16 nu som 21 vi kör mot Kypros så säger Liechtenstein så och jag hintesten han ända så cirka den samma mot Irland. Det är ju Irland. Ja. Så jag tycker jag är följer och Kypros är någorlunda lika och det Kypriotiska ligan ska visst nog vara rätt om. Ja, så det här var ganska inte några internationella röntor men det här spelar så en hackre stöj här nere i Kypros. Ja. Det gör jag där. Samma omtycker så blir det spännande men det var så spännande att veta om för ska leva i stinnare nu i Örnsäter. Jag hör så inte bra ting. Alena. Det är den fasta uppsättningen för Jon kan vi säga. Att blanda och utesätten och hemmaspelaren. Hemmaspelaren är Femja och Tepe och det är Anja och Play och det är Solveig och Pavia. Ja. Vinna spelet annars. Ja. Ja, hinner är visst några Atlar och Amagerlin. Atlar och Amagerlin, ja. Ja, och här var det Einar som servade. Första eller annars sätter igång. Birgit. Gå blocker. Gå blocker till Liechtenstein. Och 1-0 till här. Ja, det börjar lukka som första set. Ja, det är en tvär skjutsa blockar på en av vägen. Ja. Så ser vi där och Aina hevar till Sofia. Hon lappar på platsen. Där byter upp. Och alla på misset näst. Så jag ser här av vänstra kanten som heter Claudia Hassler som har varit den mest eisvändiga av alla spelarna. Aj, tack. Och så servar Sofia Porkus.
Han tycker emot det. Han får upp. Buntorsläg. Botten. Jo, tar få han. Ja, då hänger han in, men inte vad gör han? Nej, det var ju själva klara på att det är. Nej. Så Men det var väl Ronny Atter jag säger här som fick han helt ute vid Girinchen. Men det är kraften i slämmen så får ju som gör det till att det är inte till Luxens Finko botten. Men så missöknast servan kör. Vet vi. Daniela Grabmeier som servar. Det var det först. Ja, han är ute. Så vi två till Liechtenstein. Så kommer servan. Ja, gå servan. Och Femja hon färger sätter av botten. ja, jag var rätt att gå och servera så här. Ja. Ur Liechtenstein. Under pressa. Det är Daniela Grabmeier som serverar 3 sinne. Hon har vunnit kvar botten nu. Efter en fin serva. Och efter här så kör vi ett urslut av på servenen. Motor kan chocka ut samma, inte optimal och ja, och nu så kör vi det samma som första sättet. Det är Liechtenstein som lägger brackligare för det. Ja, det gör det bara mer spännande. Ja, det är finnast att säga. Här är det så jag säger nu att det kämpas ju upp att det och Scores time to Liechtenstein and Faroe Islands take their first time out in the second set. Vi kommer inte göra så när jag vet hur det är och så ofattligt när jag vet att det gäller vad nu. Kanske vi ser man nu stål på vi själva och på en annan in som ett team och morra där som nu, okej? Hallå! Ja, det var einfalt pep talk. Period smyrtar det alltid neckbässen där. ja. Och bara hoppas det är så simpelt. Ja. Det är det. Antiska båskapen kan ska vara öjliga grejer och det var han här. Här var snäck taktiker ute. Nej, jag hade bara där skulle få ut bara slå i jacknen. Alltså det är Och det ligger väl fyra vid serven och det må vi säga. Så hända här Grabmeier, hon ensam till Eier Löv i dem nu. att det tar starkast av allt. Ja. Det här är 8-6 nu. Och en för. Och nu är det att tjossa lite som hastar tjocken. Jag blev dömt för förring här. Ja. Så för Rott Albin stöter in och Anja Daimsen ut. Atja Salvador Vidanen and it comes number 10, Rolf Albenstotter. Rottliga var rätt gott styra av motorgång. Ja, till sig tvåan kommer in. Han färren. Så där, Solej Paulsen. Så är det där, ja. Och full mottagare. Han har så ordentligt slä, han kommer väl upp. Ja, akkurat må arbeta för det. Nej, gott lopp, Tjadamon. Ja, bra. Kanon. Ja, det är rätt. Jag ska packa den här, va? Ja, jag fick köra vid. Jag tror jag var färdig. Men jag tror jag det ganska där. Jo, jag hade Han är hånten här, ja. Hinnar släcka fullkomligt upp. Ja, hinnar så inne. Han är ganska nävan hon där. Allt är nästan. Ja, kanske hade ska till för att ja, han har så ett gott slash av dem sitter Dick Studio i Krussenon. 8-4 till Liechtenstein i Örnsköldsvik. Ja, där spelar väl Liechtenstein. Jag måste säga att det här är så spel. Sälja serverna och med Eisenslöjene och hävingarna.
Slöjen är jag får ofta slö tjänar man. Så och serven är öliga goda. Das war nur ein okay? Ganz gut. Irgendwann, wo wir jetzt mal Ball hinspielen wollen. Ja? Jetzt haben wir die Ecken wieder zu, jetzt werden sie sich nach hinten schieben. Jetzt müssen wir sie nach vorne wieder noch. Okay? Ja, så Korsa för gångdatter. Det är Schifferle Valser som servar. Ja, nu fick han i vrån. Jag tar ströja på honom. Liberater, han är ganska ut där. Ja, här blir en god dyster nu på Sjurus ner. Och tar här ett när vi har loppat upp en platsen tjocken. Ja, att ser gott ut så där men spårningen om att det är ganska mindre gott värjespel för förrjun och till att en buffen är rymliga säker att han är färdig ut där som där tog. Ja, helt säkert, ja. Efter serverna så han till här som är det här bästa vapen. Jo, nu må det helst stäckas ner rätt kört. Ja, nu är touch för att Liechtenstein. Nu är det inte näkva så att säga. Jag har ju alla Mara. Birgit, Kallas. Att det där var något där till att slå ordentligt jöknen av att höj. Inte fjäsa för när vi lopp på. Så kör vi tvär utskiftningar. Hanna Olsen och Gordon Johansson Boer och KF kom in. Och Birgit och Aina ut. Två helt andra. Nu har han trutchar alla bara. Ja, alltså nu är Aina var akkurat kommit fram. Ja, ja. Men det är nu köpte vi ut så nu är det Gordon som är här var nu är hon aktiv servar. Och så tar Hanna kommer aktiv serva där. Ja, och tar Gordon när som kommer fram. Tar skiftar han ut där. Ja. Det är Gordon som servar igen. Quinn serva. Ja, det var en superserv. Gott kom igen med och Gordon. Ja. Ja, Quinn hon är så sen kallt och gasar runt och hon är första slaget så han är ett ordentligt slag. Och en loppserva öjla går alltså. Hon är ordentligt. Så håller checken ner vid Simon Supergåen. Servan. Han är så svaim och serven och det jag kan ska ta emot och kan inte passa riktigt så. Ja, det ger det rätt ringt så Liechtenstein väldigt nära. Han flyter sig alla tog och lägger ganska åt så i armen och Lasst ihr immer euren Gedanken frei. So, jetzt sammeln wir uns neu. Ja, gehen wieder aggressiv mit viel Vorspannung in die ganze Aktion rein. Ja? Bewegen, Vorspannung haben und dann zum Schluss das Spielbrett einfach nach oben. Okay? Alles gut. Och går hon åter 3-4. Och åter en missat. Nu hade där reast det går nu. ja, akkurat det här är så vanligt där man får. Tror jag server så är vi en sån server. Inte det går server. Ja. Det kanske inte så går helt. Nej. Är nog så vanligt det så där. Men hattar man går så. Ja. Back kommer för det. Så kommer Akara i klottnar kvar är det här och så. Ja, det där ska hända. Men nu är vi där efter. Nu är bara 1-8. Ja, nu är det kontakt.
Så är det Liechtenstein som servar. Loppserv, han tar med Uland. Ett till och tje. Lugst gångten i det första set nu när hinner lite 8-3 så kommer vi snurrande och får det så ju få där efter. Rott server. Jag ser goal server. Ja. Han har bara slam. Loppa är akkurat Ali, han sa kävante slam. Ja, det var funslig. Ja. Det var en som rökte ut i allt och tog han av den färden. Ja. Alnöje. Ja. Ja, var konta väl vid att Elisabeth står här. Hon är hö och hon rack trän in. Ja, det är rätt gott görst av Elisabeth här. Ja. Elisabeth Porkus, Sjövein. Ja, det är Östmjölen. Ja, nu är det lika som... Nu gör det här flera misstök. Och vi är omma på där efter nu. Att det är akkurat som i förra sätten. Elisabeth servar efter. Ja. Nu gör det här fällen här. Ja, han tar jag så bortnägad så allt för vanligt så ja. Hon var halva vägna spalt upp till ett slä och så räcker han ner till 12-12. Rott. Aina. Och Solé. Mottaka, Heving, Slä. Ja. Sjådar som att jag vinner på att Ja. det här lukar en ståttan bösta mina. Ja. Att det är sammanspel i här kopplar för Gordon och Solé. Ja. Ja. 13-13. Här stäcker upp i 13 i sista sättet. Ja, det var här alla. Jag var där, ja. Ja. På Mottaka kör rott. Och här var det vid tappen. Så får jag Portgås som lankar till omvis nätkanten så detta ner och hina halvorna. Här är små marginaler. Här kommer vi akkurat vid övrigt. Det var en double substitution and close. Och vi skiftar först. Hanna Rosen. And in comes number 8, Aina Kasso. And out comes number 7, Guru and Johansson. In comes number 2, Birgit Goldesen. Nu är det att det. Nu kör vi framvis vid trimmen av arbaren. Ja. Det är nästan fasta uppsättningen från Rotter inne och Anja är ute. Annars är det att han som vi vanliga brukar. Och Aina servar. Sofia och Aina. Sofia Orgla. Tossla. Ja, nu kommer det bättre tjaten. Ja, det väntar jag syndrom slöjning i Johnny Jar. Ja. Absolut, ja. Det är väl cheferen Ordan kanske nu komma dig. Det är ju också enkelt ganska. Ja, inte nej. Nej. Här har vi trott lägger vi alla spel någon. Ända vi bara föran i grund. Yes, Birgit Gottesen. Nu så kör vi go all och kör. Ja, nu har det syndrom överskottet till att göra
såna lite fixa kombinationer. Ja. Score is 16-13 to Faroe Islands. Rotte går mot över. Det är gott för hon vill vara inne på att samma så. Ja, saktans. Sån går mot höger och jag likar som kämpar otroliga väl. Ja. Ska vi då med från en för fly front ju. Ja, kom. Det var gratis på för fly front. Så vidare att gratis på. Så kör det där. Okej. Ja, samma kan. Får jag väl lägga sig, ja? Ja, det går. Ja, 16-13 är för 8 och i örnsättet. Det är 8-1-0. Vunnit första set. Vi 25-12. Så heter vi jämnare, det är andra set. Einan. Ja. Inte gå häving och så för att för skudromoder. Om man backar för att slå han. Ja, det går ganska synd för en på en sån här slag. Alltså, här må man bara syrka för att få bollen i rum. Ja, nämligen. Ja. Och ena hävar och så får jag. Ja. Bayern kan hacka till så häver han och den att komma upp ur hatten och vi. Placerar han väl. Ja, det var gott att se det här. Ja. Om man gör det, om inte är där. Ja. Överblick. Score is 18-13 to Faroe Islands. And Liechtenstein take their second Det är time. akkurat det som hände i första set. Man sitter vid känslan. Nu slår vi oss. Ja, faktiskt. Ja. Hinner spela väl. Så lunch där framåt. Ja, så missar där Pippe där för att Immer am Anfang gesagt, traut ihr euch? Auf einmal habt ihr immer das Gefühl, ihr könnt was verlieren. Wir können mit jedem Ball was gewinnen. Wir können was gewinnen mit jedem Ball. Okay, auf geht's. Ja, det är nog snackar Oscar. Han ska upp på mer kvällen än igår. Jag hade det faktiskt där är Sundemar. Sundemar alltid, ja. Det är dejligt. Det är så så snack för. Ja. Einan. Och så får jag. Ja. Det var flott spel. Ja. Otroligt flott. Slär nästan som en över. Det lyckas vi, ja. Liechtenstein is up to them. Outgoes number 7. Petra Schubert-Walser. Outgoes number 9. Essa Hemmerling. Och Einan håller av att serva. Och så till Birgit. Och här får han uppa där. Men. Ja, dubbelspel. Tjugo 13. Och då har det prövat nacka för en Tergers väl långt. Loppen nu. Ja, här får han se ut. Vi tar släck finns nu Anja i känner men vi tar släck finns han en gång i smykesten. Han är ordentligt slöer släck kommer till sin vatten. Nej, det behöver vi Vi inte. får nog bruk för henne i Eisner så skulle vinna Kypros rock nu. Outjust, ja. Det är Tertrutjar, Sofia och Birgit och Anja som har varit i ordentligt slöen alltså. Ja, jag kan ja. Ja. Men Mian hever nu eisne rättliga gåslö. Ja, det ska där ja. Men jo, det kan ta upp den här är det här tror jag som du nämnde. Ja. Så är det länka på där.
Och kom mot det, ja. Men han stack långt. Bråkon. Eine 15 förra 8 och i öron sätter. Liechtenstein servar. Så för rått upp. Och här får han backlinnen. Och slår han ut där. Så länge servern. Ja, och där misslyckas Stadaman. Så är vi 2 steg från att vinna andra set. Ja. Bra. Nyr Galvin. Så är setbotter efter. Ja, det var fint av råd. Hon kom till trösta, men okej, nu är vi så långt samman för att hon slår han bara att det finns det. Ja, vi fick han i rom. Sinter cross där. Och blockar väl. Birgit och Elisabeth. Och så är 25-15 åter akkurat som i förra sättet. Nej, 25-12 alltid det vet man. Nu skriver 25-12. Det är så 25-15. Allt nästan det var mer än 12, men det är färre. Ja, han kanske var det 15. Jag vet inte om jag skriver efter. Ja, det var resten ett faktiskt funnsätt. Ja, konten värt han samma som i första sättet kan man säga. Akkurat lika. Kommer att rom, hinner spela väl, rättliga väl. Öppna en touch-tag och så stäcka här och ta vi till första liga och kommer igång. Ja. Ja, vi drar åt 2-0 nu och så spårningen lyckas man börja vid rått eller Anja. ja, det kan ska transportningen, ja. Men rått utgörs det ordentligt väl. Rått utgörs det gott, ja, och jag känner att han börjar vid henne igen. Ja. Det är rockning vi, ja. En spelare som Aina, som fick henne under trillande början och i någon höving som inte låg orda perfekt, men så jag tar över dem spelat otroliga väl. Hon har hela öliga gott tempo, varierat spelade väl. När öliga gå all upp till förrjön. Där är sån här hållflotta kombinationer, öliga gå är all upp när vi öliga gå. Vi såg ju över till samma urval lite like ska vi säga variation all upp och Liechtenstein. Släcke. Nej. Släcke, jag har mest kanten och så hela det ekonomin där kanske, men det så ett ja, jag har en halv huanböt, inte tempo överhuvud. Så att man blir här va, så en showdown-böt av mina, men det är en som för av en annan meter på nätet. Ja. Det är lätt att blotcha någon att sucha. Tu cuerpo
det ser ut som man börjar vid Tomsomen. Ja, det är rått som börjar med. Ja. Ja, men det är ju point att det kapping och plats nu och Lunsa Anja färre Lucas Menna. Jag vink om att hon ska hon har ju stått du vet. Ska se man leverera. Ja, akkurat. Det är finnas så där. Så vet inte om för att söka som mycket är fler kommer in till inte på samma mat och nu. Nej, det var nog inte alla så blir in. Det blir nej va, men visst det var att en rimlig lashla och på en jag vet inte, vi kommer på en så får bättre början. Ja. Nu är det så 8 för första för från början ja. Så ja, det är faktiskt rätt. Ja. Liechtenstein har lagt 8 bäg i första och en sjätte och vara 8 en halv. Och Einar Karlsson servar åter. Och här har också blackat mot det. Ja, Einar är någonstans med att serva bäst. Ja, för ju. Ja. Hade inte han serva bäst jar Eisner. Så ja, och nu får vi server. Ja, åter en. Och gå blocker och här var bara så får igen så står här. Nu fick vi denna flickvanda början. Så är nog. Han är faktiskt chef ut. Jag såg inte nu. Kommer in med mina, ja. Och till nej, jag är faktiskt inte kunde fyra kan jag. Ole. Ja, till hur så det. Ja. Nu skiftar vi där snö. Lebron, han fick upp det halva nacken här kanske hon så 5 år tippen. Kan för några Jonas. Så det är Magnussen som kommer in. Rott. Och Aina och Birgit. Och en lyxlä. Och här arbetar hårt för Bottnon. Och ett fullslä man kan se där. Ja, här fick det så lön för sig sträv. Han var kanske den bästa den bästa duellen till Liechtenstein i 3 set. Ja, det var gott. Det var faktiskt rätt gott. Gott kämpar av golven och så Schalkenbotten inte lyckas tatt vi perfekt så stär han. Gott slag bro. Och nu bara 3-3. Rott tegrar mål och Aina Hevar. Och Hassen var kanske vi ut. Jag vet inte. Det var så får jag som slår. Jag vet inte. Fick det se ja. När vi funkar så steg och 4-2 och en goal save. Och vi vinner. Nu är det akkurat server som har kvaliteten som hinner ut. Ja, nämligen ja. Inte det att det var en fantastisk goal save, men hon fick trubbelagar här. Ja, nämligen ja. En loppserve från Sofien. Och så mitt för ja. Kvar Jordans Lee här. Och vi blockar och vi häva och rotter upp en. Oj. 6-2. Rotter ordet till jag sen kom in. Ja, det är hon spelat väl. Gå mot högre. Nu är det nice att finna några slö i skjutna. Ja, så. Ja, det ser gott ut känner. Einas passion och all of nu så kanske inte kors så väl till backspike alltså all of att han för all of ja här akkurat han passion så inte ut att här häven kan så skjuta lite så öliga väl jag tror att alla bara som bara tajma det ska så det inte så tjocka men
Boja Porkus. Efter en sån lunka mottaka. Men ett gott slag. Vi ser hon ger EU-block ibland. Alla style där. Ni kommer och sexually och hantna kanske ha hävar. Så Elisabeth Tar bara ner och så ja. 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 Det var kommunikationsproblem. Ja, den går så här. Går färna att backa lätt där. Score is 8-3. Och Eis Niva så är man ut till denna. Third set. Nytt timeout. Innan vi rappar på Gaspas framför. Det är bra så. Så får lufta det under det. End of the first technical timeout of the third set. Vi är i 3 setten, följer 8-2-0 och vi är 8-8-3 i 3 setten och ur 3 servar. Och ja, här lockas det att Claudio Hassler av vänstra kanten att slå Jöken Blassenjoken. Servan över. Ja, bra. Slä, vänstra handslä, Birgit gott att säga. Det var det och först och främst en super mottryckare för ei här. Ja. En perfekt. Kunde inte vara bättre. Och Aina hon hevar att Romse. Jag kände den läge. En god serie. Efter Claudia Hassler. Ja. Stopphävning till Elisabeth Porkus. Ja, nu rennar vi från Damanater. Ja, det är nog vid nog för att så jag kan utköpa ganska ja, jag kanske komma nu kört. Ja. Ja, Birgit vinner det. Ja. Så kanske bättre nu. Ja. Här kom det ordentligt. Här kom inte ordentligt upp en inch här så kan det. Jag tänkte köra mycket. Men som du säger, vi har inte här backslöjene ganska. Nej, det har vi inte ordentligt riktigt i det. Här är ett annat som är lite som det galler så här. Ja, nu räknar jag Liechtenstein vi. Tattar och Esen där, 46. Score is 10-7 in Carolina. Carolina. First timeout of the third set.
Ja, fly om. Det är skor explosivt. Vi ska bara linjerna. Det är tretja morsna det är vi ska bara linjerna. Det var halt. Ja. Men tar tyckast ekviliga roller för en gång. Ja, det är nog en kör bench för igen. För att 2-0 och touch. Ja. Det får inte väl till. Och en missöppning. Serve. Touch. Gott servar. Ja, han tar av tropplackar. Mottaka. Och Heving. Ja, han tar lucka. Hon har alltid akkurat alternativt. Ja, här fick hon Näckborsjord en större sträckset och första längtan för gör. Ja, inåt. Ja, här kunde jag nästan finna sig i hållen här. Ja, det är... Där rollas det efter att punch ner. Det här var kanske större potential än det jag visste jag till. Kommer väl ner. Ja, målskytt. Hallå Kajsa. Han vill spela så här så sitter han nästan för det. Ja, här är lite Gerard att hem om där då faktiskt så här klarar en ordentlig att bruka alla krafterna, slagkrafterna så. Och Elisabeth ser han stort. Efter det så får igen. Kör vänsterkanter. Över dem. Vi bygger upp. Så får jag en annan för att ta över långt. Men här är Mara spänning nu. Jaunar sett en invägen. 13-11 nu blev det första nätet i Sverige. Nu är det här som är kommer sådan Holken efter i sättet. Ja, nämligen. Det är det att vanligt att trea sätt är ofta ner att det är här man kan man gör det inte vi vill ja därför det är bara sådan man stackar sen det av. Ja, kan man ner hur under 2. Då blockar. Ja. Och efter en går blocket. Nej, han får ut. Fintan-12. Det är färger och utgivset här. Och ja, det var det. Omvis nätkanten tar i slatta. Nej, det kan bli sin ringt där.
fin serve. På Motorkan. Sofia. Go-having och Gosle. Ja. The score is now 16-13. Ja, 16-13 till förra i 3 Full timeout, third set. Weiter machen sein. Hast du gesehen? Gut Sneak, da den Ball dann rüber zu werfen. Da muss man einfach anlaufen und vor allen Dingen hoch abschlagen. Damit die vom Block die Bälle entweder zu uns zurückkommen oder rausgehen. Wir dürfen nur nicht flach werden, weil dann können sie draufgreifen. Ja? Tempo machen im Anlauf, Tempo machen aus den hohen Bällen und hoch. Ja, han efterlyste ju kanske Mara Fer och spela. Ja, tempo kom några för Ja. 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 Så också det finns vi. Ja. Jag är Oliver Hatum som lär tyskland. Ja. Det är chanser fel. Jag alltid jag vet. The second technical timeout in the third set. Jag vet inte allt man spännande vi enskund. Ja, det är ganska det här. Nu är man kanske se det bättre om. Så får jag på servern för göra 8-16-13 i 3 set. Ja. Det var efter Claudia Haslam. Ja, men här är ju faktiskt spalt rätt väl alltså. Hon har haft ja. fin slö. Ja, bestämt. Det var ett center märkligt avsett. Hon trampar över hon kommer fram. Ja. Men hon står här. Så här står väl. Hon är inte... Jo, hon är tollig. Hon är hantlig hatt, men inte så stor som kanske sommar att han så fagen som får upp och hänga. Nej, det blir väldigt spännande. 16-15. Orte kommer in till 18. Vi nöter. Anja, hon kom slett inte känna till. Nej. Jag så tycker jag nägar sitter kvar där bunch nu. Jo, jag sitter omkring vid tullen så här är möjligt för en utskiftning och kör. Ja, vi nöter. Ja, men så är det nästan Jan Liker 16. Serve. Nästan på motorkan. Biggest län över. Så där mitt för den vi blockar. Så ut till Claudia Hasla. Kapflä efter. Hesa för värande gol. Han är sen senare flyt om då jag slår mig. Ja. Nej, här var han klar till gol. Sejan. Ja, här var han gol. Nästan inte det. Så där Kai erfarna kommer in till Hanna och Goron. Här kommer in ena för en sätt och det var en sån taktisk utskiftning guys. Ja, vi placeringen. Ja, det är en taktisk utskiftning, ja. Det har alltid där tror jag alla barnen. Ja. Det här är ju öliga väl Ja, senast. det väl. Och ta Serbion som en drömmer, Goron. Han ska röna sig efter. Ja, det kommer tror jag servera så det att Ja. Därför kanske ska luckas det för men låt oss ja. Jag går så här, jag kan nå. Det ska du inte ha sagt. Achan, jag är ständ mycket säker på det sen ja.
Hanna. Ja. Och så vi häva till Hanne åter och tar blocka och han är ute. Ja. 20 sekunder. Ja, det rycker på en vägen vi har sagt utskjutning. Ja. För service är Gordon och så är det Hanna som vinner alla. Timeout. Rasmussen, fly fra och sätta fly fra och kam. Och Goron heldur av serva. Ja, sen fyrir för Olanka, ja. Och Achan. Och så är det Lichtenstein. Claudia Hessler. Och Hanna. Lichtenstein tycker motor, häva ut av vänstra kant. Och en god motor här. Goron fick han upp. Och Hanna slår han och i golvet. Nej, han är väl inne. Det har gått alla upp fram där. Ja. Men det kommer rätt väl in nu. Ja. Trotte servar. Oh, ja, han kom i brater. Ja. Tar missan ut. Nu klarar där short där, han går i mar. Nej. 21 Achan. Nej, 22 Achan. Så får jag tvär efter honom med tar jackpoint. Så då så får jag förstås. Bang. 3-2 Achan. Jag antar så att det blir en 3-0 seger efter det. Så blir det finalen om morgon i motor Kibros. Ja. Här är plats vi är låter i HM. Ja, det blir det. Så EM låter kan er låta trycka sig för Jon. Ja. Final scene att här så är det Ja, så. det fanns det tror jag. Rott servar. Och längt. Goron och så får jag. Ja, och så får här. Var det med här så kom blanka var den? Ja, jag halta faktiskt. Men och vi sa ju att olika domare så där. Jo, där man var väl. 3-2-1. Så får jag. Så är set och matchbotter.
22-21. Helpers number 12. Funta finns ett ord all upp ända vi är. Ja, det är så punktum i man här. Ascorner av Russia. Liechtenstein server. Rott. Och så Foron och Hanna. Ja, han Liechtenstein för han åter. Ja, och så är han ute. Så har vi det vunnit helt den här testen. 25-21 blev det. Det blev så där jaunaste sättet, men jag vet inte alla med i jakten ikväll. Satt vi en känsla av att att han har vunnit av kvartsen under första sättet så alltid man sa fyra så en 3-0 seger i ikväll. Ja, jag sitter samma. Man har lite sen där igen. Färda kicksa, men så där kommer efter här så är det okej. Ja. Vi ska det som där hade en helt annan grej alltså. Ja, ta det korten. Och vi är skickliga att ha spalt sig helt ut än alltså. Som har alltid det så har gått ut så där. Och nu är det så en låttökan som är trycka och gör så att man tar och se att han första sättningen är Bjargaver. Och så är det en final i morgon mot Kibros. Och det är så eisen blir en i HM och gör låttöka i påsan och detta kan bli en spännande tester. Ja, jag tycker att det är morgon för att bli rätt spännande tester. Alltså Kibros vann ju samla så de cirka det samma mot Liechtenstein och mot Himmelsen i Irland så ja, jag tycker att det kan bli rätt spännande och det är dock ställt att det är över att nu är Berlin kommer vi i EM-kampen ja och det är gott att det är inte vi måste det bästa lägen i ja det är inte nivå. Det är gott att det som margin över att det har en plats ja då vi är låttökna här. Ja, vi får röna färra fram och golvet. Jag vet inte på Årby och fram och alla falschen. Men så nu Joel Pedersen, tack för den. Och det och tror vi nog att till Disney Marchen så är det Anthony till live till finalen mot Kibros. Jag vant live vi töker ta. Ja. Så det är spännande men för här var tycker jag så här EM-låtöke och så får vi en spännande Disney Marchen. Vi får en ny rekord. Ready for the weekend, are you ever? Oh, stand up, let me hear you say never, say never. Oh, hands up, let me hear you say we're gonna get together. I'm working all week till Friday. Wish I could do it my way. I tell you when I'm living it up. Oh, I ain't giving it up. Making the best of my life. One of these days when I stop and I'm gonna be living it up. I won't be giving it up. I'm telling you now it's my day. Oh, I'm gonna do it my way. Oh, stand up, let me hear you say never, say never. Oh, hands up, are you ready for the weekend? Are you ever? Oh, stand up, let me hear you say never, say never. Ja, här har vi ett ene kalsö. Ja, nu är det första målet väl Russia hade gått till är det mesta lane nummer 2 i kappinsen och var det heter att det sätter efter